Välkommen till vardagsprepping, en helt ideell podcast utan reklam. För dig som vill stärka din beredskap och kul samtidigt. Hej Patrik! Hej Martin! Ja, vad har vi i fickan idag tror du? Vad har ja, vi för, för planer? Ja, vi ska med det. Idag är nog mest att ha roligt. Ja, idag är det bara ha roligt. <laughs> för det är inget ja. verklighetsförankrat överhuvudtaget. Nej, alltså det, ja, men vi ska försöka koppla det till beredskap och prepping ändå. Mm. Lite grann. Vi. Det går. Och den som lyssnar lite på intromusiken förstår ju att det är The Walking Dead som vi ska prata om. Tv-serien. Så du har äntligen hunnit färdigt nu? Äntligen. Det var, väl, det var väl i fredags tror jag eller, någonting, eller torsdags som jag mässade till vår grupp och sa. Alltså sista avsnittet, vilket skitavsnitt. <laughs> Något sånt där skrev jag. Ja. Vad, vad tyckte du om, om slutet förresten? Om vi, just det, vi ska säga så här. Om det är någon som inte har tittat på The Walking Dead-serien och håller på att titta på den nu så kommer vi avhandla väldigt mycket. Det kommer vara en del spoilers och vi kommer prata om serien och sånt där. Så har du inte lyssnat, vill du inte bli spoilad så... Eh, men å andra sidan, det var väl bara jag kvar i hela världen som inte hade sett klart den eller? <laughs> nej, nu är det det är nog inte så många. Nej, inte så många nej. Nej, nej. jaha. Ja vad, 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 vad sa vi nu? Vad, vad tyckte de om, om vi går bakifrån, vad tyckte de om, om slutet? Eller har, kommer du ihåg det? Jag tycker faktiskt de två sista säsongerna överhuvudtaget är lite... Jag har inte tyckt dem så, sådär jättebra. Nej. Ja, jag, hur tittade du på serien? Åt upp liksom allting på en gång eller var det utspritt över flera år? Du kollade på den? Jag har ju ja. tittat, jag har ju tittat för, sen har ju säsongerna kommit efterhand Mm. Men jag har ju tittat, jag har ju faktiskt sett igenom de, de nio första mm. säsongerna tre gånger. Mm mm. Jag tittade på allting i ett enda svep. Efter och innan det så tittar jag på hoppas, oh, ett, hoppas inte det var ett enda svep. Nej, det var det inte. Lite sömn emellan och lite annat mot det gott. Ja, gott. Ja. Men jag tittade inte på några andra serier under tiden i alla fall. Utan det var bara Walking Dead. Och då kan man ju bli lite utmattad av det. Det är väldigt mycket splatter om man inte tycker om det. Men ska vi, vad ska vi börja med? Vi kan väl börja med vad som händer. Eh, ja... Vill du ge en liten kort introduktion, Patrik? Vad är The Walking Dead, den här serien? Vad är det som händer? Vad är det som händer? Har vet inte alla om. Att, att, vet du det. Huvudpersonen. Är den första huvudpersonen. Mm, man säga. Mm. Han eh, råkar illa ut och hamnar i koma på ett, och ligger där ett antal veckor på sjukhuset och vaknar upp. Mm. Och när han vaknar upp så är världen förändrad. Mm, radikalt kan man säga. Till det sämre. Ja. Så han, han, får väl en, de, han får väl en chock där. Mer än lite när han märker mm. vad som finns runt omkring honom. Och Jag tycker, jag tycker, det är jätt, jag tycker inledningen här är jättebra på, på hela serien. Jag tycker den är mm. väldigt, väldigt bra. Mm. Den är helt fantastisk. Ja, första säsongen är ju grymt bra. Den är ju verkligen tonsättande för hela det här fenomenet, om man säger så. <kört> um, mm, och. Och sen, får vi, sen får vi följa honom på hans jakt efter sin, sin familj. Mm, just det. Och sin bästa vän. Mm. Och sen handlar det ju liksom om de här personerna och andra personer som kommer in efter hand under hela, under hela alltet. Mm. Precis. Vissa, vissa karaktärer försvinner och vissa kom, kommer in för att hålla serien vid liv. Mm. Och, och den här radikala förändringen av världen det innebär egentligen att det, det, det framkommer väl, fast det, de har ju inte berättat det riktigt i den här serien, men det låter ju som att det är något virus som är skapat i ett labb som sprider sig över hela världen och gör när man dör så vaknar man upp igen som en zombie. Ja, det är lite sådär där. det fördolda. Man vet mm. inte riktigt. Nej, och, och de här zombierna är ju långsamma och enda sättet att ta koll på dem är ju hjärnan. Som måste... Ja. Den, det är den här grund, grundzombien man tänker på. Ja, exakt. Det är verkligen arketypen av en, av en zombie som vi möter här. Där det är lite Men lättare, andra... det är lite lättare ja. att överleva att de är, att de är långsamma. Och dumma i huvudet. Eller de har ju inget huvud. De har bara en sak i huvudet, i hjärnan. Och det är att de ska gå framåt, leta upp någonting och äta upp. Mm. Ungefär så. Mm. Men sen på, på, i de sista säsongerna så märker man ju faktiskt lite läskiga... Så, eller sista säsongen, i mot slutet av hela serien, så upptäcker man också att de här zombierna faktiskt håller på att utvecklas. För mot slutet där så kan de ju klättra också en del. Och det är ju... En ev evolution. Mm. De läser sig under åren. Mm. Precis. Hur nu det går till. Jag undrar hur, hur gör de med sina toalettbestyr? Och varför finns det inga tjocka zombier när de äter och äter och äter? äter? <laughs> mm. Det är en sån där sak. Men, men, och vi kommer väl komma tillbaka till det. Men den här serien är ju eh, amerikansk serie. Och därmed också eh, väldigt överdriven ibland. Och, och karaktärerna är extremt korkade ibland och gör filmgrejer. Jag, jag, jag vet inte om du har lagt märke till typ när man, man har ett vapen med sig och så skjuter man ihjäl några människor så tar man inte deras vapen. Ibland gör man det och ibland gör man det inte. Sånt där tycker jag är jättemärkligt. Men det är typiskt seriebeteende tänker jag. Är det? Är inte människor korkade i verkligheten också? <laughs> jo. jo, men jag vet inte hur många gånger vi låg liksom eller satt och skrek. Men plocka upp vapnet då, gå inte mm. vidare. Ja. ja, ja, men så är det. <clears throat> och ammunition är också. Ibland är det brist på det. Och, och vi får bara skjuta ett skott, vi har bara tre skott och ibland så är det liksom bara automateld i, i, i flera minuter för att göra det filmiskt och vackert. Så det är det jag menar att det är lite. Mm. Hollywood-lobotomerat eh, ja, ibland. <laughs> det är klart det. Um, ja men, men det går ju från, som du säger, Ricks eh, strävan att hitta sin familj. Och Sen hittar mm. han ju den. Och sen handlar det ju om eh, ganska mycket överlevnad. Men mot slutet också återuppbyggande av samhället. Kan man ju säga. Eller samhällena. Och det, det ser vi på många ställen där, där folk har samlats mm. i grupper. Ja. Och försöker tillsammans att uh, överleva. Mm. Det, är, det är nästan ingen vi stöter på i serien som är, är ensam. Nej. Ja, det är man... Michonne har väl varit ensam ett bra tag men sen förstår man ja. ju att styrkan ligger i, i gruppen. Och hon är ju inte helt ensam egentligen. Nej, hon har ju med sig sina, sin, vad är det, sin man och älskare eller vad det nu är. Något. Eller brorsa mm. är det kanske. De är med en litet, på ett litet hörn ett tag. Ja. <laughs> I modifierad version. Så där är, men till annars är de, de flesta försöker samla ihop sig. Mm. Att ensam är inte stark utan man behöver kunna skapa små, små grupper. Och vissa, vissa ställen är ju lite större samhällen. Mm. Men, Och, det, och ja, förlåt. Och det, det gör det väl rätt. Det är ju lite... Det tror jag hänger bra ihop med hur verkligheten och människor skulle agera. Mm. Absolut, jag håller med dig definitivt. Um, och vi prat Du sa lite samhälle här. Um, det, det, tar ett, det tar ju något år, va? om man tittar i serien, innan det faktiskt blir samhällsbildande. Eller no ja, jag vet inte om det hanns. Det kommer ju på något år, ja. Det, stöd, det bildas ju mindre, mindre grupper kommer du på. Mm. Ja, grupperna bildas ju. Mm. Och de, de um, Får väl säga höjdpunkten är väl när de... Innan de börjar skapa samhällen så är det ju höjdpunkten när de kommer till han Herschels eh, far, farm. Ja, ja, den är... Den är liksom skyddad av något sätt. På något sätt. Den ligger lite avsides så de Har, har inte... Det ligger långt ifrån, mycket, långt ifrån många som har mm. levt i, i hyfsat lugnt där. Ja, precis. Och Herschel kommer ju med eh, och Maggie också. Det, mm. Maggie är ju med ända till slutet sen faktiskt. Mm. Blir en... Tar över Riks... Um, position kan man säga. Som, ja, som ledare för mm. det mesta. När han mm. försvinner. Ja, och han försvinner ju på något konstigt sätt. Så... Jag vet inte om, om han återkommer i någon annan spin off serie som du har sett? Eller, eller liksom ja, hänger jag, det? Och man vet, jag vet inte. Faktiskt inte. Jag har inte, sett, jag, inte tittat så mycket. Jag tittar på någon del av dem. Men det, det är, jag vet inte riktigt vad som, man vet ju inte riktigt vad som händer. Nej. Och det känns ju, känns ju upplagt för att det ska bli lite mer av original Walking Dead. För både Rick och Michonne som jag tror många tycker väldigt mycket om försvinner ju. Eh, jag vet inte om det är i tionde säsongen eller nionde säsongen. Och finns inte med mer. Utan de, men de är inte döda. För de kommer tillbaka i sista avsnittet och berättar att de håller på att leta efter varandra och något sånt där. Så det är lite... Mm. lite hänger lite oavklarat där. Mm. Ska, vi, ser, vi ser ju också det här att istället för att de här små grupperna ska, ska samarbeta så blir det ju tidigt mm. stridigheter mellan dem. Ja. Precis. Tyvärr. De få resurserna som finns. Fast mm. där det inte är så jättemycket människor så. Mm. Det är väl maxfullkomliga män här också som dyker upp, vill ha mm. makten. Så vi, ser, vi ser ju några, några personer som verkligen går sig på de andra och ska styra och ställa. Mm. Ja, vi precis. Vi har ju guvernören i... Nu kommer jag inte ihåg vad samhället hette. Uh, the Governor. Wood Woodbury. Ja, just det. Woodbury. Och sen så har vi ju nigan i saviors gänget mm. En karaktär som jag avskydde väldigt länge. <laughs> Och sen finns det ju Terminus. Just det. Det där konstiga. Det är också ett väldigt speciellt. Grupp. Mm-hmm. Och, och sista säsongen så har vi det som heter samhället eller Commonwealth. Mm. Som är, och där um, Alla de här samhällena som inte vi tycker om, som Commonwealth, tycker man väl kanske. Men liksom allting verkar ju att där har man strävat efter att få i commonwealth. I alla fall, har man strävat efter att kopiera det samhällstypen som fanns. Mm. Och då blir det ju också att man kopierar segregation och, och liksom, klasser och allting. Vilket är... Eh, det, det tänkte jag så här, men... Ja, nu var väl hon, hon som ledde Commonwealth var väl en... Höll väl på med pol politik innan. Mm. Eh, det tar man med sig. Man har, har bagage för hur saker ska vara och saker ska, ska fungera. Ja, och precis. Och istället för att liksom ta tillfället i akt, ja, men nu kan vi börja om på nytt. Så gör hon kopierar hon det gamla samhället. Mm. Och får det att funka jättebra i och för sig, men, men också med de problemen som ärvs ifrån det. Tänker jag. Men då ska vi kolla lite, vilka är dina favoritkaraktärer i den här, den här serien? Om du får välja tre. Daryl. Mm. Håller med. Det är den, mm. den bästa karaktären nästan. Ja. En sann överlevare. En, en verklig överlevare. Mm. Och, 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 och så har han ju väldigt mycket kunskap också. Han kan spåra djur, han kan jaga. Han, men han är lite av en ensamvarg också. Han är lite som en lone wolf. Men mm. Samtidigt så har han ju ett, ett stort hjärta och vill, mm. vill väl. Mm. Men vet du det, han är ju en lone wolf. Ja, och han är ju med från, kanske inte just första avsnittet, men hela serien är han ju med. Mm. Så, ja, jag håller med, det är ju också. Det är ju den, den tydliga stjärnan tycker jag i den här mm. serien. Han har hela tiden känt att det inte hända där eller någonting. Alla andra, det, är, det är liksom ja, lite mer okej. Okay. Men han klarar sig också. vad har du Om vi säger så här, tycker du Rick är en bra förebild? Det är en svår fråga. Mm. Han är en sheriff han, han, är, är, och han är en stark karaktär men... Det är my way. Det är han, det som gäller, att han ska köra sitt, på sitt sätt. Ja, ja Även när han är, han är ja. Även när han är liksom... Ja, inte vid sinnes, sina sinnesfulla bruk så ska det mm. ändå följas honom. liksom. Jag håller med. Och Han blir lite tröttsam mot slutet. Jag blev mm. glad att han försvann <laughs> faktiskt. För det är så ja. mycket... Han är så bångstyrig den människan. Så att, ähm, det räcker och bli över. Så det är inte en favorit hos dig? eller? Nej. Jag kom, vad, vad heter nu han? Den mannen som är med i första avsnittet med sin son. Jag tappar bort hans namn nu precis. Just det. Han kommer ju tillbaks. Ähm... Ja, han kommer tillbaka. Vad heter nu han? Jag ja, du. Ja, det har jag också tappat bort. Vi får nästan... Morgan. Morgan heter han ja. ja. Han tycker, jag tycker om honom. Han är ju lite, i början så är han ju lite knäpp. Mm. Inte direkt i början men efter, efter ett tag. Vi får inte spoila för mycket. Nej, Nej han, han träffar ju Rick precis i början och ja. sen så försvinner de ju. Och det är ja. ju Rick lämnar ju meddelande till honom hela tiden men han lyssnar ju inte. För Rick är på väg in i stan tror jag. Jag tycker, jag tycker bra om honom. Mm. Ja men det är ju det är en, en karaktärsutveckling också. Att man märker att i början så är han chockad men grundad. Mm. Och sen blir han knäpp. Och sen blir han knäppare. Och sen kommer han tillbaka ännu senare som en eh, aikido-mästare. Och man får veta varför. Och sen så har han, liksom, då har han saker klart för sig. Även om han är lite konstig då. Ja men han ja. är bra. Absolut bra. Uh, jag tycker Carol är fantastiskt bra också. Ja. Hon är med i hela serien uh, och överlever det mesta. Och Hon är också grundad... Mm, ja. Hon och Daryl kommer ju bra överens. Mm, precis. Hon är väl en av de äldre karaktärerna. Ja men exakt. Och hon är ju faktiskt, om vi ska, om vi ska prata lite prepping så, så är hon ju tillsammans med en prepper. Mm. Jag vet inte om du kommer ihåg det men han, han skriker ju opsec. För hon berättar ju att han har massa MRIs i sin bil precis i början. Mm. Eh, och då får man lära sig opsec uttrycket. Eh, men han är ju den typen av prepper som vi kanske inte vill att man ska vara. Den här lone wolf preppen med vapen och MRIs undergömda. Den så... tredje karaktären ja, jag då får välja är ju... Som genomgår en stor förvandling. En mm. Han är ju vansinnigt ond. Men är han egentligen ond? För han gör... Är han ond från början? I de andra grupperna. Han framställs ju som ond här. Men egentligen gör han ju egentligen ingen skillnad mot vad, vad Rick gör. I Nej. stora drag. Precis. De är starka ledare som gör allt för att sin grupp ska överleva. Mm. Sen kanske han går, går lite... till ytterligheterna lite grann. Men det är inte så jättestor skillnad i, i personligheterna från början ändå. Att de gör allt för att en grupp ska, ska överleva. Och de försöker hålla isamma, samman dem. Mm. Men han genomgår ju en stor förvandling. Ja. Till det bättre. Ja, Och rädda hela Riks ursprungliga gäng. Flertalet mm. gånger skulle jag ja. vilja säga. Mot slutet. Men, men, och det, men han är ju en extrem ledare. Mm. Men sen är det ju så, det är ju upp till folket som, folket som följer. Är ju, måste ju också känna av att... Ja, jag vet inte. Han är ju, han är ju typisk diktator. Om man säger så. Det är ju ja. det är han som ska ha grejerna. Eh, han får inte bli hungrig. Nej, men så att det är ju en diktator typ Men, men det är ju, ja, samhället han, han företräder eh, överlever ju. Är, Sen, är, Rick, är Rick en diktator? Ja, det skulle man ju kunna säga också. Fast han, han, han är ju en diktator med, med goda grunder. Om mm. du <laughs> mm. förstår vad jag menar. Men ja. han drar ju sig inte heller för att döda eller lämna oskyldiga. Om man nej. ser det så. Och, och tar väldigt ofta lagen i egna händer. Eh, mm. Som den sheriff han är. Så att nej, Rick är inte någon god människa heller. Eh, nej. Frågan är finns det några goda människor här? Mm, Eller är de nej. överlevare? Alla är överlevare. Mm, precis. De, den som slår mig som mest oskyldig är väl... Tänk om man skriver, skrivit ner namnen här också hade det varit fantastiskt. Han är ju, vad heter han, Kenny? Nej. Um, uh, vad heter han? Inte Kenny, han heter ju... Han som nigeln dödar, Maggies man. Ja, vad heter han? Han heter ju Glenn. Glenn. Han känns ju faktiskt som att han gör ju inte mycket elakheter för att överleva. Inte lika mycket som de andra. Men det kanske inte spelar någon roll heller, jag vet inte. Nej. Man fattar ju tycke för honom för att han, han blev död till viss del. För han är ju... Han är ju kvick och försöker vara till lag så han försöker fixa och dona. Mm. Men har ändå med sig en, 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 en integritet. Mm. Eh, god integritet om man kan kalla det så. Men det stora... Det finns det ju ett antal kvinnor till, vi har nämnt som är starka karaktärer här. Mm. Som vi pratar om. De kom till Hershills gård. De träffade Maggie där. Mm. Och det är en stark kvinnlig karaktär. Oh ja. Hon blir ju verkligen en ledare Efterhand. Mm. Precis. Dock så tycker jag att hon ärver lite väl mycket av Rick. Hans sätt att styra. Det är väldigt mycket my way. och highway för henne också. Och Besluten hon tar är inte alltid för sitt samhälls bästa utan det är för att det här har jag bestämt och jag kommer inte avvika från min väg. Så lite. För det är flera gånger hon ja, tackar nej till saker eller tackar nej till hjälp hon ska göra på sitt eget sätt. Och Så vidare. Så lite rick på henne, tycker jag. Mm. Det är ja, de, de, de är ju tätt, tätt sammanflätade från början och de mm. jobbar ju tillsammans Så de påverkar väl varandra. Mm. Ja Ska vi glida in lite för att det här inte ska bli ett två timmar långt avsnitt. Ska vi, ska vi lämna det där hän? Själva berättelsen. Men, men nu sa du två. Jag säger Michon är min tredje. Ja, jag har jag sagt tre inte... också. Jaha, okej. Okay. <laughs> mm. Så du tyckte Daryl. Morgan. Morgan. Och Michon. Ja. Eller? Mm. Nej, men sa jag inte den tredje? Var. Det var ju han. Den... Jag kommer inte ihåg. Mm. För, för, för Vi förvirrade båda två. Ja. Ja. Jag tycker Daryl Carol och Michon är, mm. är mina favoriter faktiskt. Um, ja men det finns lite preppergrejer här också. Uh, vissa är ju korrekta och vissa är helt. Ja det finns en hel del. Men de gör ju, de gör ju vad de kan för att för att överleva. Mm. Och det ser man ju i några av de här små samhällena som växer fram. Alexandria, Hilltop. Mm. Tänker framförallt på att där, att där är det liksom back to basic. De försöker... De skapar ens media de skapar, de tar hand om, de, de får börja använda hästar. Och, mm. och de ska starta odlingar, och det gör de ju tidigt. Det gör de redan i, i min favorit Säsong tre. Mm. När de hamnar i fängelset. Ja just det, och på. Där, där, där börjar de också odla och där, där ser vi en del tendenser hos Rick också. Att han vill, han vill sluta det här med stridandet och dödandet. Mm. Han är trött på det. Mm. Han tar sin, tar sin kraft så var den hela tiden. Så han vill ju slå sig mm. ner där och... Bli en bonde började. istället. <laughs> ja, bli en bonde där. Och, och det började med att tar det hörsel som får han till de tankarna. att mm. Som är en som är bonde från början. Mm. Precis. Ja, det håller jag med om. Jag tror det vi kommer komma tillbaka till många gånger i det här avsnittet. Är att, um, Hur viktigt det är med den här kunskapen. Mm. Och att man vet vad man gör. För Rick vet ju inte hur man planterar, men det lär han ju sig av, av mm. Hershend. Um, och hur viktigt det är att samla de här individerna med olika kunskaper som de kan lära ut. Mm, så man kan jobba tillsammans. Mm, precis. Vad, vad tycker du om bensinen? Skulle inte du vilja ha sån bensin som de har i Walking Dead? Som håller hur många år som helst. Ja. De kör ju bil rätt ofta. Eller mm. rätt länge in i serien. Det är först mot de sista säsongerna som de faktiskt inte kör. Daryl kör inte sin motorcykel längre. Så att den bensinen verkar ju vara magisk. Ja, det gör ju det. <laughs> eller har de lyckats stabilisera den så pass? Mm, jag vet inte. Men det är ju... Det är väl någonting som där baksidan av myntet när det kommer till sådana här tv-serier. Att det är lite overkligt. Eh, hur man efter tre, fyra, fem år kan slanga bensin ur en bil och så köra vidare. Liksom. Men Martin, det är ju overkligt det mesta här. Det är ju zombies. Ja. det är väl overkliga också? <laughs> <Ja, laughs> du lägger ju ribban att allting är möjligt. Ja, ja, okej, okej, okej. Det är ju faktiskt först... Eh, jag vet inte om de fick kritik för det, men, men i sista avsnittet när, man, när vi ser Commonwealth. Då ser man ju när de kör i sina bilar så har de på, på eh, extra tankarna eller extra... Ja, de har ju... Vad heter det här nu då? Jeepdunkar. Vid sidan av bilen. Och de har skrivit bio på, på dunkarna för att man ska fatta att okej, okay, ni gör er, er egen bensin nu. Eller mm. ert eget biobränsle som ni driver bilarna på. Mm. Okej. Okay. De kanske har fått lite... Men du, en sak som jag tyckte var jätteintressant, det är vi, vi pratade med Lena för något avsnitt sedan om Greyman. Mm. Och här finns det ju i, det finns ju många olika aspekter av Greyman här. Men jag tänker dels på whisperers och dels på det här sättet de, när de kletar in sig i zombie För att mm. smälta in och inte lukta. Alltså var en som, som en i folkmassan. Mm. Det tycker jag är lite intressant. Och båda två är sådär... Åh, oh, det kryper på... Mm. Men mm. För, de, för de här de gör ju verkligen allt för att... Allt för att överleva. Ja. Och allt för att smälta in. Och, så att jag tycker det här whisperer fenomenet tyckte jag var ganska häftigt faktiskt. Äh, där de är, för Whisperers de är ju inte bara det att de smälter in bland zombierna utan de kan ju också valla dem. Mm. De här horderna. Och använda köttmassan som vapen, om man säger så. Ja, för det, det används ju vid några tillfällen som vapen. I Flera mm. omgångar att man de här som kommer. Mm. Ska leda in dem mot någon annan. Ja. Och samtidigt och där, leda bort dem från sig själv. Ja, men precis. Och där drog jag nästa lite paralleller med Rysslands eh, hybridkrigföring med migrantströmmar. Mm. Det är ju ett, så också, lite så. Ja. Det är en bra, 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 bra parallell. Mm. För liksom att man kan, det är inte, och även, jag ska väl inte prata om Ukraina-kriget men det, de här köttvågorna, fast det ju, funkar ju inte i Ukraina. Men man tröttar ju ner sin fiende. Så på det sättet så är det läskigt. Men jag, jag gillar det här konceptet med att smälta in på det sättet. Jag förstår inte varför de inte har, de gör det lite för sällan. Tänker jag. Ändå. De vill jättegärna gå omkring i sina skitiga vanliga kläder. Men det är klart det kanske luktar fruktansvärt. <laughs> men jag bara tänker det borde, ju, det borde bli det nya normala. Liksom. Regnrocken med zombie Det är liksom gå ut och gå äh, kläder. Känns det som. Men, oh, men, mm. men tänk hur stinker det? Mm. Ja det vet jag inte. Nej. Ruttnade inälvor. <clears throat> ja. Mm. Och vi, vi ser ju att den här kampen för att överleva är ju inte bara mot zombierna mot varandra utan de försöker ju, de försöker ju få till en, en vardag. Mm. Precis. Eh, det gör de ju. Och, och, på olika sätt. Ja. Och, och det faktum är väl att eh, när de har vant sig vid zombierna så är ju inte det det största problemet. Nej. Utan det är ju... Men oliktänkande människor. Som oftast strular till det något ofantligt i den här serien. Ja, det är ju så. Mm. Vad heter det? Jag ser, vi ser också lite prepperinslag eller lite vardagspreppingspreppingprylar. ser vi i, i början av avsnitten när de, när de visar Alfas, alltså ledaren i Whispers, hennes vad heter det? början. I det här. De är ju, Jag vet inte om du kommer ihåg, de är instängda i en källare eh, när utbrottet sker. Och där får man se, eh, där står de och vevar på en vevradio. Mm. <laughs> så det kan man hålla utkik efter. Däremot så är det inga bra preppers, för att man ska inte behöva veva vevradion när man behöver den första dagen, utan den ska ju vara laddad då. Mm. Helst. Eller nödradio kanske man ska säga. Ja nej, men det är bra, det händer det är mycket sånt. du vet ett tag sedan jag såg den. Mm. Man blir sugen på den igen. Ja. Har du um, någon, fa favorit, eh, någon favorit Scen del, avsnitt? Jag tycker att... Um, nej, men Det är ju svårt att inte plocka något från säsong ett. Men jag tycker ju att den här känslan av eh... Nej, känslan i städerna. Varför det är inte är ett bra ställe att vara på. <laughs> Där tycker jag väldigt mycket grundas i... i... Där, de, de, den, de segmenten tycker jag om väldigt mycket. Eh, jag vet inte varför. Det är inte några trevliga segment, men det... det... Jag kanske drar paralleller med storstadslivet här i Stockholm. <laughs> Um, mm. nej, nej men annars så tycker jag Nej, har du någonting sådär? Ja, det, det är en, sån scen som, eller en sån scen som fastnar i mitt huvud är när Rick tar sig ut från sjukhuset. Ja. Man kommer ut där och ser alla som ligger täckta i vita lakan. Mm. Alla kropparna. Mm. Massvis, massvis, massvis. Han jag tänker, tänker jag lägger bakom upp och så bara ser man här det blir hundratals eller tusentals människor som ligger bara döda. Ja, fy. Mm. Så var knopp och så var helt, helt ensam som han är från början. Mm. Där. Ja, det måste ju vara. Ja, den är väl. Så det är ju verkligen bra i start på hela säsongen. Man fastnar ju lätt mm. i den. Ja, verkligen. Vill inte sluta titta där. <laughs> Nej. Um... Jag vet inte. Någon scen som liksom jag har med mig. Nej, men så, av någon konstig anledning så tycker jag också de här eh, supply runs som de gör. Alltså att de, de måste ut och leta, scavenge, vad heter det då? Eh, på svenska. Ja, leta prylar. Av någon anledning mm. tycker jag det, det. De går jag igång på. Det tycker jag är så eh, äventyrligt häftigt på något sätt. Den där känslan. Ja, Förlåt, vad skulle du säga? Nej, jag, helt, jag bara tänker på att jag ser dem framför mig, de här scenerna du, du berättar mm. om. Det. Nej, men att du kan gå in i en affär och du behöver inte... Nu låter ju det här jättekonstigt, men, men du behöver väl leta upp saker som du behöver. Och det är spännande. Och du behöver inte betala. Jag vet inte. Mm. Nej, men det här utforskandet, letandet efter äh, saker som du behöver. Mm. Mm. Jag, jag tycker det är äh, intressant på något sätt, faktiskt där finns ju flera sådana scener som blir väldigt, väldigt spännande. Mm. Det är alltid något som skiter sig. När taket rasar <laughs> ja. igen. Det ligger en helikopter på taket och där allting rasar. Mm. Usch. Det är en verklig serien. Det är det faktiskt. Och, men, men någonting som jag tycker är, ja, det är också overkligt, men det är ju deras användande av tourniquet. Eller avsnörande förband ska man väl säga, för de har ju inte toniker Men där liksom eh, man blir skjuten i armen. Ja, då, då tar man en liten snusnäsduk och drar åt och sen så fortsätter man som om ingenting. Behöver ingen ytterligare läkarvård. Ingen som dör av småsår eller, eller infektioner. Utan det, det klarar vi allting. Så det är väl lite sådär, det ska man väl tänka på att om det blir som i Walking Dead så ska man vara mycket mer noggrann med sårvården. Ja, man klarar, om det finns möjligheter till det. Mm. Mm. Precis. Så det, det har väl jag det har jag tänkt på ofta. men och Grejen med sådana här serier är så fort du hittar en grej så kommer du irritera dig på samma sak hela tiden. och återkommer till det där med ammunition, springa ifrån en... en jag vet inte. Ja, ja, ja. Det är så spännande att höra hur olika man tittar på en serie. Mm. Att jag, jag hänger inte upp mig på, på något sånt överhuvudtaget. Jag bara njuter av att titta på det som jag läser en bok. Jag hänger inte upp mig på om det där är något ord som är, någon mening som låter konstigt. Utan bara läser, låter det gå mm. vidare. Så jag, jag tittar inte efter de här, nej. här sakerna. Jag lägger inte märke till dem. Nej, jag förstår. Nej, men jag, jag, kan, jag kan ibland så kan jag, kan jag liksom tycka att det är lite väl tröttsamt med, med nej men du vet, Hollywood-grejen. Att, att ett, Om du har ett gevär. Och du ska ut. Då kan du skjuta dem i flera veckor. Ja, kan du kan skjuta dem med automateld också. När man ja, ska skjuta veckor. zombier i huvudet. Då har man lärt sig någonting i militärutbildningen så är det att single fire är det som gäller om man ska träffa någonting. Automateld är bara avskräckande, ingenting annat. Du träffar ingenting med det. Men ja, okej. Okay. Mm. Mm. Speciellt inte är de som behöver bli träffade. Nej, men precis. En annan sak jag tänker på här är ju att den här totala, nästan totala avsaknaden av, av militärer. Som när du lyfte mm. upp det här. Överhuvudtaget. Ja. Som alltså att alla de skulle ha dött ut i kampen i början eller någonting. För det. de försvinner. Vi får se ju en stridsvagn vid, ja, just det, i början. Vid fängelset. Och I början och sen vid fängelset. Att den tar död på den mm. idyllen de hade där inne. Annars är det, ju liksom, det är liksom borta. Ja. Och speciellt som det ska utspela sig i USA så, för, så är det ju inte ont om, lite... om sådana här prylar. Mm, du pratar om en scavage tänker jag, på den här, du kommer, jag vet inte om du kommer ihåg det avsnittet att de blir av med alla sina vapen? Mm. Jo, i början va? Mission och Rick, Mission och Rick ska hitta nya. Ja. Så de beger sig in där det har varit någon militär samlad på samma ställe. Där det finns mycket vapen så måste de då ha ihjäl alla zombies för att kunna mm. ta vapnen av mm. dem. Ja. Mm. Uh, är Eller någonting mer man ska säga om den här serien? Jo, jag får väl, får väl återkomma till det jag, jag sa. Uh, den är numera borttagen från HBO Max. Så Den finns inte att streama längre. Utan den kommer ju Förmodligen är den flyttar till den nya plattformen som lanseras i maj. Där man får betala ett högre pris. Och kanske får Discovery Channel samtidigt som man kanske inte vill ha. Eller det vill man ju i och för sig. Men just det där, jag vill återkomma till det. Att, ja, tycker man en serie är bra som streamas. Så kanske man ska se till att köpa den. Eh, inte för att världen ska gå under men helt plötsligt så får de där jättarna för sig att nu är det bara en miljon som tittar på Walking Dead under en månad. Då är inte det värt pengarna längre och då stänger vi ner den. Så att, eh, Se till att ha en, en fysisk kopia på den här. Nu kommer det ju tillbaka säkert i det andra, men, men jag bara säger. just saying. Det finns olika sätt att ha, mm. tänka prepper. Jag tänker att den här vill jag se en gång till och då kanske inte den inte streamas längre. Och där har ju du ditt lilla bibliotek. Och jag vet inte hur många Patrik som jag har. Jag har hyllmeter med filmer också. På, fysiskt. Ja, men det, ja, det är bra att ha. Ja, men det är det faktiskt. Det är det. Jag tyck, vi glömde en, en, en rätt skön karaktär. Mm? King Ezec. Ja, ja. <laughs> Älskar honom. För måste man nämna, ja. För han är ju, han är ju han är skön, en skön man. ja och, och där ser man, det är ju en ledare som är en fejkledare men som är en god ledare ändå. Mm. Um, eller fejkledare, han, han kunde ju inte leda utan han var ju, höll på med teater. Va? Mm. Så han kunde ju tala för sig. Men Så det är helt motsatsen till många, många av de andra men folk följer ju honom. Och... Mm. Han får med som. Nej den är, den är klar, har ni inte tittat på den Om den så ser det. Det finns ju... Det måste finnas någonstans att betala för så jag säger det nog. Ja, ja. Absolut. Uh, jag kan säga min, min hustru tycker ju inte om zombiefilmer. Men hon har varit bänkad tillsammans med mig ändå. Det, Och det enda hennes kommentar är att det är lite väl mycket splash, Splattigt. Men uh, det, det blir må, ju det så. Det måste ju komma i jämna mellanrum. Ja. I jämna mellanrum så måste det komma mm. ner. Det är liksom ett för <laughs> ja precis. Så tycker man inte om när det sprutar blod och inälver så ja då får man väl vara beredd att hålla för ögonen. Eller så, mm -mm. jag vet inte. Man blir lite mätt på det också till slut. Och bryr sig man, inte. Man reagerar inte Nej. på det. Och vi får ju se en uppsjö olika typer av vapen som folk ska använda för att klara sig mot zombiesen Ja. uppe och då pratar jag inte om eldhärdvapen utan alla möjliga andra vapen som de ska mm. nyttja för att klara sig. Ja, det är grepar och det är yxor och svärd och det är till och med bambupåkar använder de. Mm. Så att, um, mm. Det är, um, man kan använda allt möjligt. Men det, det hoppas vi mm. vill att vi aldrig får nytta av den kunskapen i alla fall. <laughs> Hur man ska ha hjälp. Mm. Jag hoppas att vi slipper. Ja, jag hoppas det med faktiskt. Ehm, så. Ska vi, va, va, vi kan väl, slutsatsen är väl i alla fall att det är inte är bra att bo i en stad. Om det här händer. Nej. Är du läkare så är du... Då är du nyttig och e, väldigt viktig för samhället. I sjukvårdskunskaper är ju... Mm. Vad har vi med för några karaktärstyper som är viktiga? En ledare. Mm. Och jag tänkte det är en uppmaning till alla, följ inte en ledare som är galen. Och som känns knäpp. Ja, <laughs> det är hoppa bort ifrån dem fort. <laughs> för mm. sen blir det svårt. Um, det är bra. Ja, Daryl har väl visat gång på gång hur nyttigt det är att vara en, en eh, vad kallar vi det, gammeldags jägare. Han kan ju liksom mm. göra stek på en råtta. Han kan ju, men att ta tillvara på allting. Um, man blir ju sugen på att köpa ett armborst eller lära sig skjuta pil. Om någon, någon mm. konstig anledning när man har tittat på den här serien. Um, och sen, sen vik, andra viktiga karaktärer är väl de som, alla de som kan odla. Och som kan omvandla mm. råvaror till mat. Tycker jag. Krigare vet jag inte om man har, har så mycket nytta av att vara. Men äh, jägare får man väl dra det. Eller man måste vara. Gemensamt drag för alla de här människorna är att de är överlevare. Mm, precis. De är de fan inte Nej, upp. de gör inte det. Och det berör de ju faktiskt också i någonstans i mitten av serien. Det här med liksom bara, men är den här världen verkligen värd att leva i? Mm. Och så tittar man på hur Karl ja. till exempel, vi har inte ens pratat om Karl, som blir en mm. fantastisk karaktär. Som är uppvuxen i den här skiten. Men ändå är... Han har tagit allt det är bra från sin pappa. Och lite av det dåliga. Mm. Mm. <laughs> men, men att de barnen... Alltså även barn som... Vi får väl jämställa det här med krig då. De som, upp, de som är uppvuxna under krig blir också vettiga människor. De flesta. Mm. Så även om man har en tuff barndom så behöver inte det betyda något dåligt för det. Ja du, tre kvart blev det nästan Patrik. Ja. Om det, om är det inte det. är något mer vi ska avhandla. Nej, ja, det, det finns ju att avhandla mycket. Den mm. här, den är, mm. Man, kan, man kan, Ser se en serie så fundera och koppla den till, till det här med, att, med kris och överlevnad. Mm. Det kan vara vilket som helst. För i, de flest, I många filmer och serier så kan man alltid Skaffa sig kunskaper som vi lyfter fram. Mm. Kunskaper, kunskaper, kunskaper. Ja. Har man dem så, så kan man lösa det mesta. Mm. Låt det inte bara bli teoretiska kunskaper utan och låt dem utvecklas och bli färdigheter av färdigheter. Ja, det är väl det viktigaste. Att Så man kan, kan göra saker. Mm. Ja. Uh, jag har inte mer på mitt. Jag hade faktiskt, hade faktiskt ett anteckningsblock. Som jag antecknade små grejer Men jag har lyckats uh, prata om det mesta tror jag. Så får vi hoppas att... Uh, jag vet inte. Jag har försökt att hitta... Uh, jag vet inte vilken Walking Dead-serie jag ska titta på härnäst. Uh, de för Fear of the walking dead. Den har fått så dålig kritik tyckte jag. Är den bra? Be, se den och göra en egen kritisk granskning av ja. den ja, istället för att läsa vad andra tycker. Ja. ja, vi får se. Någonting blir det i detta universum. Men vi får väl hoppas att våra lyssnare orkade. Att vi kanske inspirerar någon till att se serien eller någon att se om serien. Och ni får jättegärna komma med era synpunkter i valt format. Antingen på Facebook eller via mejl eller vad ni tycker är bra. Och ni som har lyssnat så här långt, ni vet ju redan var vi finns någonstans. Ja just det. Uh, det vi finns ju, vet ju ni, att vi finns där. Vardagsprappingsvänner på Facebook, den fortsätter att växa och växa. Mm. Patreon. Ja. Glöm inte bort om ni vill stötta oss i vårt arbete här. Mm. Så får ni gärna göra det. Precis. Stort tack till er som gör det. Ja, verkligen jättetack. Eh. Och så får vi väl göra sista reklamen här för vårt meetup. Kristi mm. himmelfärdshelgen. Har ni inte anmält er eller betalt? Gör det nu. Egentligen efter sista men... Ja, Det brukar gå ändå. Några ja, till får plats. Det gå ändå. <laughs> Tror jag. Ja, ja det gör ja. det. Ha. Ska vi säga så då? Det tycker jag vi kan göra. Mm. Vi ses nästa vecka. Eller hörs. Det gör vi. Treppar långt. lugnt. Glöm inte vattnet. Hej då.